Brynäs, som nu kommit överens med tränartrion och skriftligen förlängt med 2 år, besökte under torsdagen Linköping. Ett Brynäs som inte lyckats näta en enda gång i Cloetta Center den här säsongen, men det skulle det bli ändring på redan i första perioden. Men innan det så var det hemmalaget som spelade bäst, och belöningen kom efter 7,5 minut när Andreas Jemutin fick friläge och kallt kunde sätta dit 1-0 bakom Eddie Läck i Brynäs målet. Linköping fortsatte att spendera mycket tid i offensiv zon men utan resultat och tappade ordentligt mot slutet av första. Gästerna ville mer och på mindre än en minut så gick man från underläge till ledning. Brynäs fick powerplay när det återstod 5 minuter av perioden och Magnus Kahnberg kunde snyggt styra in skottet från Sebastian Lauritsen. Och strax senare var det dags igen. Juuso Hietanen kom rätt in i slottet och fick till ett rappskott som innebar 2-1 till Brynäs. Mittenperioden började lite trevande, men efter 6 minuter kunde Linköping kvittera genom Jan Lavac som jobbat sig in i matchen efter sitt skadeuppehåll. Och igen kom målen tätt. I powerplay hade Kahnberg öppet mål och gästriklänningarna kunde efter en knapp minut återta ledningen. I sista halvan av andra perioden så hade unge Ludvig Driscoll tillsammans med Mårtensson och Lavac chans att återigen kvittera, men Lavac hade inte siktet rätt inställt. Istället var det Brynäs som gick framåt och som hade skott på utsidan av stolpen. Men 3-2 till Brynäs stod sig perioden ut och vi frågade unge Kalle Järnkrok hur de skulle spela den avslutande perioden. Ja, det ska vara noga med linjerna och hålla dem på rätt avstånd liksom. Och som Järnkrok sa så var Brynäs väl samlade i tredje och Linköping hade svårt att hitta möjligheter framåt. Som i den här situationen när Mårtensson, Lavac, Håkansson och Persson försökte. Men Läck i målet, han höll tätt bakåt. Inget vidare spel i tredje av Linköping och gästerna spelade bra defensivt. När det återstod 3 minuter av matchen gjorde Kahnberg sitt tredje mål för kvällen och blev matchvinnare för sitt Brynäs. Knappt minuten senare så skadade sig norrarna. Hur illa och vad det innebär för slutspelet, det återstår att se. Brynäs vann i alla fall med siffrorna 4-2 och bröt i och med det en förlustsvit i Cloetta Center som hade sin början i november 2006. Ove Molin som hade 2 assist sa så här om matchen. Ja, det är mycket som är bra tycker jag. Vi fortsätter våran fina svit i försvarsspelet och vi släpper in lite mål så att då ger vi oss själva chansen varje match att kunna vinna. Så att, sen sätter vi dit puckarna när vi måste, om man säger. Och vi utnyttjar verkligen våra chanser.